Välkomna till det sjätte avsnittet av Fokus parasport. Jag heter Hanna Isaksson och arbetar som projektledare på Parasport Sverige. I sju avsnitt har jag fått äran att prata med kvinnor som på olika sätt arbetar med hälsa eller idrott för kvinnor och flickor med funktionsnedsättning. Dagens gäst heter Jill Tåb och är legitimerad läkare, specialist i psykiatri. Välkommen Jill! Tack så himla mycket. Du har gjort en massa spännande saker inom hälsa, bland annat det här med danssteget och vem tar hand om doktorn. Mm. Och du kallar dig folkhälsopsykiatriker. Vad är det? Ja, vad är det? Egentligen så finns det ingen sån specialitet eller en sån variant av att vara doktor. Men för mig har det blivit en bra kombination att vara psykiater och att jobba från, kan man säga, ett friskt håll. Det som också kallas för att vara salutogen, att titta på friska saker och bry sig mer om folkhälsa och hur man kan öka den. Så jag har kort och gott uppfunnit ett ord som jag tycker passar bra för de olika saker jag gör tillsammans. Din bok heter ju Själ och kropp. Hur hör psykisk hälsa och fysisk aktivitet ihop? Det hör ihop på väldigt många olika sätt och egentligen så kan man säga så här att det är vi människor som har hittat på att det ska vara olika saker, att det finns någonting som heter kropp, att det finns någonting som heter själ utan att på något sätt bli religiös eller så. Så är vi ju ändå en kropp med hjärna och biologi och allting som vi tänker, känner och gör är ju en, en funktion av den kropp och den hjärna och det nervsystem vi har. Så att uppdelningen i de här olika sätten att må, om man kan kalla det för det, den har vi hittat på lite grann. Så då måste vi också hitta på terminologi och ord och förklaringar när vi ska få ihop det här igen. För det hör ju faktiskt ihop helt och hållet från början. Så, så kan man säga det. Så att det var lite grann en introduktion till det. Och då frågade också Hanna fysisk aktivitet, hur det kan hjälpa mot psykisk ohälsa. Jajamän. Man kan börja med att kika på fysisk aktivitet som en levnadsvana, hur det kan påverka uppkomsten av depression, ångest eller annan psykiatrisk sjuklighet eller för den delen psykisk ohälsa. Och då kan man titta på stora grupper av människor och se hur mycket de har rört på sig, vilken kondition de har eller vad det nu kan vara. Och så kan man följa en grupp eller mjölka data från olika eh, dataregister, kan man säga, och så se hur blev det med de här som hade bra kondition eller som deltog i skolgympan jättemycket. Hur, blev, hur var deras risk för att senare i livet få exempelvis depression? Då kan man få en aning om hur fysisk aktivitet påverkar risken för att senare i livet bli sjuk. Så Det är den ena nivån, som kallas då för att titta på det här epidemiologiskt. Ett krångligt ord, men det beskriver kort och gott samband i stora grupper av människor. Så det är det ena, det är ett perspektiv av det här. Sen så vet vi också väldigt mycket om hur fysisk aktivitet faktiskt hjälper den människa som har fått depression eller ångest eller någonting annat av psykisk sjukdom för att det kan hjälpa med fysisk aktivitet som behandling. Där finns det gott om studier som visar det. Varför är det så viktigt med fysisk aktivitet? Ja, oj, Det här, blir ju, det här skulle vi kunna podda om i två timmar, bara det. Är alltså fysisk aktivitet. Då kan jag hoppa tillbaka till det här lite reflekterande filosofiska perspektivet. Att, precis som att själ och kropp egentligen inte finns, utan det är samma sak kan man tycka. så är det också så att fysisk aktivitet har funnits med oss människor alltid. Vi hade ju inte varit människor eller utvecklats till det utan fysisk aktivitet. Det är ju en slags grund för att vi tar oss fram både rent fysiskt och också utvecklingsmässigt. Så att utan fysisk aktivitet så blir vi sjuka. Vi blir sjuka på massa olika sätt, eller egentligen på alla sätt. Eh, och det är en kort beskrivning på det. Och Då kan man ju se det som att utan fysisk aktivitet så blir vi sjuka. Eh, och med fysisk aktivitet så håller vi oss friska och vi kan också behandla oss från sjukdom till ett friskt tillstånd med fysisk aktivitet. Och Sen kan vi förstås plocka isär det här på olika sätt och beskriva vad det finns för ämnen i kroppen som reagerar på fysisk aktivitet. Må bra-hormoner, till exempel, som ökar. Och då pratar vi om psykisk hälsa och välbefinnande. Det ökar ju när vi rör på oss, till exempel. Men man vet också från studier att de ämnen som vi vet hänger ihop med exempelvis depression och som man behöver öka och som man kan öka med hjälp utav läkemedel till exempel serotonin. Det är en sån, ett sånt ämne som finns i kroppen och i knoppen. Det kan man också öka med hjälp utav fysisk aktivitet så att regelbunden fysisk aktivitet under en viss tid och visst många gånger per vecka under en tillräckligt lång period. Det är lika bra som läkemedel. Så det är en delförklaring. Det är svårt att så här kort ge en, en heltäckande förklaring. Och den finns nog egentligen inte ännu heller utan vi upptäcker fler och fler saker kring det här komplexa sambanden. Vi blir ju matade med hur viktigt det är att röra på sig. Ja. Men hur tänker du kring personer med som har olika funktionsnedsättningar som inte har samma förutsättningar till fysisk aktivitet. Mm. Eh, till exempel det här att man uppmanad att ta trappan istället för hissen och yes. stilla sittande när man sitter i rullstol. Det blir lite knas med begreppen. Och jag tror inte man känner sig träffad av de här folkhälsoråden. Att det gäller inte mig. Ja, nej, men Det är ju ett stort, ett stort problem och det handlar inte bara om att hur man kommunicerar det kanske utan också till viss del och hur man har tänkt när man då formulerar sig. Mm. Eh, ja, vi har ju förberett vi oss väl förstås kring det här jag har tänkt på just det här med stillasittande, om jag får börja där. Det begreppet stillasittande har uppkommit just därför att man har sett då, när man har tittat på stora grupper, populationer. Vi kan hoppa tillbaka till det jag sa tidigare, stora grupper av människor och epidemiologi. Och då kan man se att de, om man då frågar många tusen personer vad de gör under sin vakna tid, hur mycket de sitter, hur mycket de ligger, hur mycket de går eller står och så vidare. Och så kopplar man det till risken för att senare i livet bli sjuk eller till och med avlida, kanske i förtid. Då tittade man just på stillasittande och då fick man ju logga och berätta hur mycket man satt eller rörde på sig. Och därför har begreppet uppkommit kan man säga i en stor grupp människor. Och just i sådana studier så har man inte ännu tagit hänsyn till de olika förutsättningarna för just det här, ännu. Men det här börjar ändra på sig ganska mycket. Därför att begreppet stillasittande, på engelska så kallar man det för sedentary och vi har också precis nu börjat använda det begreppet på svenska. Så vi säger inte längre stillasittande utan vi säger sedentärt beteende, mera kan man säga stillavarande. Och det är ju ett steg i rätt riktning för att benämna det på ett bättre sätt som passar fler. Så så kan man säga att då kanske man känner sig mera träffad eller berörd eller tilltalad på ett positivt sätt även om man inte kan stå eller gå. Så det är en del av det i alla fall. Jag, jag måste haka på någonting som du sa tidigare. För då sa du till exempel det här med barn och skolidrott. Mm. Och vi vet ju att barn med funktionsnedsättning ofta, ursäkta ordvalet, då inom situationsteknik, slipper idrotten Oj. i mycket hög utsträckning. Och eh, det här har katastrofala konsekvenser. Man det gör ju också att man inte känner att det här rör inte mig. Mm. Eh, och det är inga idrottslärare som menar illa. Man har inte tid och man har inte kompetens att anpassa och vet inte hur man ska göra. Så det är inte elakhet, men det får stora konsekvenser. Ja, självklart, det är missriktad välvilja. Verkligen. Så Där har vi ett stort jobb att göra, att se till att barn med olika funktionsnedsättningar får tillgång till positiva erfarenheter av fysisk aktivitet. För så är det inte. Utan många pratar om att bli, ja. få gå på en promenad med assistenten eller få sitta på bänken och titta på. Och ja. Sen har man sett på studier där man säger att de är inkluderade och det visar sig att de var bollkalle eller domare. Oj. ja. Ja, där, min erfarenhet är ju inte så stor inom just det området. Man kan säga det som jag då som, som doktor träffar är ju personer som har psykiatriska skäl till sin funktionsnedsättning eller mm. variation. Det, kan ju, det blir ju på ett sätt förstås och även då patienter som förstås kan ha fysiska funktionshinder och även intellektuella men samlat då för dem jag möter mest i min vardag som läkare är ju att man också har en psykiatrisk diagnos. Och vi har ett stort jobb att göra, även vi förstås inom hälso och sjukvården, att ta hänsyn till till olika funktionsvariationer, och inte bara de som handlar då om de psykiatriska. Nu blev jag lite hemmablind och pratade om just min del av hälso och sjukvården. Men eftersom jag kallar mig för folkhälsopsykiatrik så vore det skam om jag inte kunde greppa det här och förstå att vi måste absolut hjälpas åt på alla fronter för att överbrygga det här gapet, om man kan mm. kalla det för det. Hur tror du att coronapandemin påverkar den graden av psykisk ohälsa i samhället? Och framförallt, hur kan vi motverka det? Ja, Det, det visar sig nu. Senast igår, tror jag det var, eller kanske i så kom det en ny rapport jag kommer inte ihåg vem som publicerade den, som handlade just om ökad grad av psykisk ohälsa på grund av pandemin hos unga. Jag kommer inte ihåg vem som hade gjort den. som sagt var. Och Det tycker ju ingen av oss är speciellt konstigt. Det är ju så många saker som har försvunnit från våra liv. Så den var alldeles nypublicerad. Sen så nosade jag rätt på en sammanställning som den myndighet som alla känner till idag nu väldigt väl, Folkhälsomyndigheten, gjorde redan i augusti i år. Och då gjorde de någonting som man kallar för en systematisk översikt. Och det är kort och gott när man samlar ihop kunskap, vetenskaplig kunskap av liknande slag för att kunna uttala sig om en speciell sjukdom eller hur man botar den eller vad det nu kan vara. Och här hade man tittat just på hur påverkar pandemin människors psykiska hälsa? Och då tittade man på gruppen med funktionshinder och människor med kroniska kroppsliga sjukdomar. Man hade slagit ihop det och så hade man frågat runt 600 personer om jag kommer ihåg det här rätt. Och titta på olika, kan man säga, strategier för att klara sig bättre när man har en påfrestning som det nu innebär att leva under en pandemi. Det är ingen av oss som kan det precis. Det här är ju nytt för alla och eh, drabbar oss förstås också olika. Så sammanfattningsvis, jag tror ju inte mer än någon annan och kan inget mer om det här specifikt än andra heller. Men jag kan förstå det väl också utifrån Både min roll som läkare och också med min kunskap om folkhälsa. Att det här är svårt och kommer att, att påverka många på olika sätt. Hur kan vi motverka de här negativa effekterna? Har du några bra tips? Ja, då säger jag, jag, jag hittar den här sammanställningen av olika artiklar. Och Sen är det många också som har uttalat sig nu. Kollegor, personer kanske med religiös anknytning, sådana som håller på med föreningsliv och så vidare när det handlar om mänskliga goda råd. Så att här tycker jag egentligen inte att någon är bättre än någon annan när det gäller att tänka kring det här. Men om jag kopplar på min doktorsroll lite grann och det som jag tycker ligger i basen för människor som då har en psykiatrisk sjukdom. så I basen för allas mående så finns det goda levnadsvanor, goda rutiner. Sen så kan man bygga på med annat och behöver bygga på med annat med läkemedel, med terapi och så vidare. Men har man inte goda levnadsvanor i botten så kan man få slita väldigt mycket för att ändå må bättre. Jag ska ge ett konkret exempel för jag hör att det blir lite luddigt. Till exempel om jag är rökare och försöker skaffa mig bättre kondition. Så kommer jag att få slita väldigt hårt för att öka min kondition om jag inte slutar röka. Eller om jag har stora problem med min sömn men snusar jättemycket. Så är det så att snusning och nikotin gör att min sömn blir ytligare till exempel. Och då är det sådana enkla saker att säga men kanske inte att göra men att ge råd om. Att ha goda levnadsvanor. Att ha rutiner, att äta bra, att röra på sig det man kan. Att inte snusa eller röka och vara väldigt försiktig med alkohol i dessa tider också för att kunna ha så goda vanor som möjligt. Så det gäller ju alla egentligen och där tror jag att vi får tänka till, alla vi som har fått förändrade, man säga, vardagsvillkor just nu, för det är ju många som har det. Att vi försöker upprätthålla rutiner, att vi försöker kliva upp på morgonen, Även om vi kanske inte har ett möte inbokat förrän klockan tio. Att vi gör det vi kan i frågan om att röra på oss. Nu säger jag promenad av gammal vana. Men vi gör det vi kan utifrån våra förutsättningar. Att vi inte äter godis på måndag morgon för det skulle vi inte ha gjort någon annan gång. Och att vi inte slår på Netflix klockan ett på dagen för det skulle vi inte ha gjort någon annan gång heller. Så att, så att mitt allra viktigaste råd som jag också försöker ge till patienter det är att ha en vardag och ge dig själv så goda levnadsvanor som möjligt i den vardagen. Även fast Det är annorlunda. Det finns ett begrepp som heter psykologisk flexibilitet. Det här att ha handlingsberedskap för hinder som nu när väldigt många träningar och idrotter är inställt helt enkelt. Ja. Att man då tänker att ja, men då, då gör jag ingenting, punkt. Det är inställt. Säg att man tränar handboll, parahandboll tre gånger i veckan och alla träningar är inställda. Att det blir lätt att bara, ja då sitter jag där. Så. Och så blir det ingenting mer. Att hitta vägar runt att det man brukar göra är inställt och vanorna blir brutna? Ja, exakt. Ja, det är en jättestor risk. Och där, är, där kommer det vara väldigt olika hur man som individ klarar av det om man är så handlingskraftig så att man känner att jag kommer att kunna hitta på saker tre gånger i veckan ändå som ger mig kondition och eh, annan träning eller vad det kan handla om för någonting. En del kommer att klara det, andra inte. Och pratar vi om barn och unga så tycker jag att idrottsvärlden som helhet nu verkligen, verkligen har varit på tå och diskuterar risker med att så mycket försvinner. Och då vet ju inte jag riktigt hur det har blivit om man då har en funktionsnedsättning eller variation. Hur benägen man är att försöka erbjuda någonting annat just nu. Jag tror det är inställt det mesta faktiskt. Ja, ja det är en stor fara, jättestor fara förstås. Och jag hör, hör ju idrottslärare bara så i massmedia och andra personer uttala sig att är man borta från, om man, som handboll som du säger nu, man är borta i någon månad och så, så har man lite grann eh, ramlat ur rutinen, lagkänslan och att det kan vara svårt att komma tillbaka på banan igen. Så att här gäller det att hitta strategier som de kan vara säger, vidmakthållande även fast det ser annorlunda ut. Om vi bortser från coronapandemin, vilket jag hoppas att vi snart kan göra mm. har du några bra tips på hur vi ska göra för att få fler personer med funktionsnedsättning in i fysisk aktivitet att känna att det här gäller mig också? Ja, förstås så har jag tänkt på det nu i förväg, försökt ransaka mig själv. Liksom, vad kan jag om just det här och hur kan man tänka kring det? och Då tänkte jag börja med att referera till någonting som, som jag gör som handlar inte om en funktionsnedsättning så tydligt, kanske. Du nämnde det i början, Hanna att Danssteget är en verksamhet som jag har skapat tillsammans med andra. Och vår målsättning när vi gjorde det för en 6-7 år sedan det var att vi skulle vända oss till personer med psykisk ohälsa. Nu det här luddiga begreppet. Men om man har en ångestproblematik eller någonting annat och inte riktigt vågar sig till, de, till och svettis eller andra arenor. Och att det också skulle vara kombinerat med kunskap med föreläsningar. Så den verksamheten den finns sedan en, ja, snart sex, nästan sju år på det sättet. Så det är min erfarenhet av att jag säger, vända sig till en målgrupp som kanske inte blev tilltalad exakt på det här sättet tidigare. Eller det har de blivit men på olika sätt. Och då har det ju handlat om ett ganska idogt arbete. Det har tagit tid med beteendeförändring, att skapa nätverk som passade in i det här till exempel. Eh, vilka kanaler som funkar och där vet ju du förstås mycket mer än vad jag gör vad det finns för kanaler att vända sig till. Men jag tänker också att det är ett ömsesidigt arbete både från den som arrangerar och den som deltar. Och någonting som jag har tänkt på, men det här har inte vi resonerat om innan. Det är att man kanske också ska sudda ut gränserna lite grann och inte vara så himla målgruppsorienterade. Nu säger jag mot mig själv lite grann. Jag ville sänka trösklarna för de med psykisk ohälsa. Men det har också lett till just verksamheten som jag pratade om. Att vi har en ganska stor blandning av olika människor. Alla har inte psykisk ohälsa. Och det gör mig extra glad. Det behöver inte vara på ett speciellt sätt eller för speciella typer utav åkommor eller så utan vem som helst är välkommen. Och där skulle jag önska att det blev en del sådana trösklar som sänktes eller kanske osynliga murar som revs. Att det inte behöver vara så att här är det bara de som deltar som rullstolsbuna eller så utan att man har blandade aktiviteter som Friskis och Svettis har. Jag brukar gå på ett danspass där det är både en sittande instruktör och en som dansar på fötterna så att säga. Jätteroligt! Det kanske inte funkar i alla lägen med alla funktionsvariationer. Det gör det förstås inte. Men Att tänka så i högre utsträckning och då gäller det att både ifrån föreningsverksamhet som samlar personer med funktionsvariationer och från alla andra att sträcka ut en hand. Det lät lite Löjligt och floskligt, jag menar inte så, men jag menar att beteendeförändring måste komma från flera håll. Jag förstår precis hur du menar. Jag brukar säga att jag har inkluderat mig själv på Friskis och Svettis. Och <laughs> det krävs förstås också en, en vilja för att göra det och jag förstår att komma över de hinder som faktiskt finns. Men att det måste vara något, ett, ett arbete som kommer, som pågår och som måste fortsätta pågå och som kommer att ta tid, men att det är en strävan till det. Kanske att det inte är olika grupper i så hög utsträckning. Hur ser det ut med samsjuklighet hos personer med funktionsnedsättning? Ja, då hoppar jag igen lite tillbaka till det som jag kan mer om. Det är ju psykiatrisk sjuklighet och somatisk, alltså kroppslig sjuklighet. Och där vet vi att det är en väldigt hög samsjuklighet. Att har man något komma i kroppen så är sannolikheten och risken högre att man också har exempelvis depression och ångest ganska hög. Och har man då också en funktionsnedsättning så ökar ju risken både för det kroppsliga, somatiska och det psykiatriska ganska mycket. Och där är du Hanna som har gett mig siffror på det tidigare när vi har pratat om det här. Och då kan jag också lite grann ransaka mig själv och kanske också det jag jobbat med som handlar om riktlinjer för levnadsvanor där från Socialstyrelsen där man lyfter ut personer med psykiatrisk sjuklighet som en riskgrupp men lite grann missar de som har en fysisk funktionsnedsättning. Så att risken är hög att man får både kroppslåkomma och eller en psykiatrisk sjuklighet eller psykisk ohälsa. Men som går att förbättra förutsättningarna för genom goda levnadsvanor? Ja det tror jag. Det är svårt att se några studier där man faktiskt har tittat på alla de här olika aspekterna och faktorerna. Det ska bli väldigt svåra studier att genomföra. Men om man eh, levnadsvanor, är ju en, eh, min kunskap kring det är ju större än kanske just eh, levnadsvanor hos personer med funktionsnedsättning. Att det är ju någonting som alla kan göra så att man har det mer av, så att säga. Ni kommer ihåg att Jag pratade om det för en kort stund sedan när det handlar om att öka förutsättningar, basen, sova bra, äta bra, inte snusa, röka, och så vidare. Det är att ha goda levnadsvanor utan att vara pretentiös. Så kan vi väldigt mycket om det, och det gäller alla. Och Har man då en högre risk än andra så kanske man till och med har ännu större nytta av att röra på sig mer än att försöka sluta snusa eller vad det kan vara. För vad jag förstår så är det sällan så att det är funktionsnedsättningen i sig som är förklaringsmodell till hur man mår i kroppen. Utan det är, det är ju effekter av det, negativa effekter av att man kanske inte rör sig mycket eller att man inte har ett arbete som är tillräckligt intressant eller vad det kan vara. Och det är kanske svårare att åtgärda men det man kan ta hand om den egna hälsan och skaffa sig bättre levnadsvanor och få hjälp med det. Det finns ett begrepp som man kallar för tillstånd som är åtgärdbara. Det är ett konstigt ord här. Och när man tittar då på sådana, säga, såna, risken för hjärtinfarkt eller risken för blodpropp eller vad det kan vara så kan Socialstyrelsen och andra myndigheter räkna ut risken för det och hur mycket man skulle ha kunnat undvika, ett, så heter det, undvikbara tillstånd. Det var det begreppet jag var ute efter. Och då kan man till exempel då räkna på eller förstå hur många skulle ha fått hjärtinfarkt om de hade slutat röka. Och vilket stöd behöver de här individerna för att sluta röka och vad skulle det kosta, för det kan man också räkna på. Och det är alltid så att man tjänar människoliv och kvalitet med de här åtgärderna men även också i förlängningen hälsoekonomiska vinster. Och där är jag helt säker på att det är ingen skillnad på om man har en, en funktionsnedsättning utan man vinner till och med ännu mer på att ha goda levnadsvanor och då är också flera tillstånd undvikbara som det här begreppet är. Jag tror du har helt rätt. Eh, jag brukar skoja, skoja ibland och säga att ja, men, eh, om du Jill går upp 10 kilo så är det jobbigt och, och, och lite knöligt men det är ingen katastrof. Mm. Om, om jag med min kropp eh, som väger, jag väger 40 kilo går upp 10 kilo så är det en katastrof och det kan vara skillnaden mellan att mm. kunna gå på toaletten själv eller inte. Ja precis så och då är det ju, egentligen så är det ju basen så levnadsvanorna ser ju inte annorlunda ut även om man kanske har knöligare och svårare att utföra exempelvis fysisk aktivitet. Men effekten av dem, de goda, den goda effekten av dem i kroppen är ju inte annorlunda. Tror du att vi i samhället har blivit sämre på att hantera naturliga känslor som ilska, eh, sorg, att vi betraktar det som sjukdomar på något sätt och tror att allt kan och ska fixas? Det där är ju jättespännande och jag har inte varit inne på det ännu men jag har sagt några gånger psykiatrisk sjuklighet eller psykiska sjukdomar och sen har jag också använt begreppet som alla känner till, psykisk ohälsa. Och bara det skulle vi ju kunna fylla en hel podd med också. Det är ju väldigt intressant att sortera i det och försöka ta reda på vad har hänt med begreppen och vad har hänt med det i samhället just nu. Man kan se på psykiatrisk sjuklighet och jag ska förklara det, det är ju när vi diagnoser och det finns sjukdomar som depression, ångesttillstånd, psykosjukdomar, beroendetillstånd där det är så att säga diagnoser är satta och där vi ganska väl vet vad som ska göras för att man ska behandla det här. Det verkar inte öka i någon större utsträckning i samhället, kanske en del när det gäller depression. Men däremot det vi kallar för psykisk ohälsa som är mera ibland ett illabefinnande och som inte är sjukdom. Det tenderar ju att öka och det orsakar ju också på sikt om man inte åtgärdar det, inte motar Olle Grin, så att säga, det kan ju orsaka större sjuklighet på sikt. Och om det är den andra änden av det, det är kanske svårt att följa med om jag skulle gärna vilja rita nu. I den andra änden av det så handlar det om att öka välbefinnande, att ta hand om negativa känslor därför att de finns ju där, det är ju livet. Att lära sig att hantera det och stå ut med det. Nu låter det lite så här, nu sitter en, en tant här och berättar hur man ska göra när man är ung men det kanske mm. finns en, <laughs> en, en tendens till det att vi, vi får för oss att allting kan fixas. Och det kan jag tro och det är inte bara jag som tror det utan det resoneras mycket om det och diskuteras på ett bra sätt. Att Det är väl inte så himla bra. Allting kan ju inte fixas bort. Vi kan inte trolla bort allting och att vara exempelvis ledsen för att man missade en tenta eller kanske ett prov i skolan och inte fick det som man ville ha eller så. Det är ju livet och inte sjukdom. Och det är ju faktiskt väldigt viktigt att vi lär oss skilja på det. Du pratar om livskunskap, vet jag att du nämner ofta. Vad menar du med det? Att vi kanske... Det här diskuteras ju och jag vet säkert att det förekommer också på högstadienivå och gymnasienivå. Att man lär sig, att man pratar om livet, upp och nedgångar på ett naturligt sätt när det gäller kriser, sorg för att hantera det och innan det blir så stort att man kanske behöver gå till skolsköterskan, eller skolläkare eller skolhälsovården. för det det är också någonting viktigt att det ska finnas. Men innan man kommer dit, det vardagliga, det normala eh, att man får vuxenstöd, för nu hamnade vi i skolan, tror jag eller hur? Vi hamnade i den åldern. att man får vuxenstöd att diskutera saker, prata om det eller skapa forum för att prata om det som... Det kan vara svårt och jobbigt. Det gör man förstås kompisar emellan också och på sociala medier. Men att det finns vuxna med en del utav det här, den här världen. Det tror jag är en viktig sak. Nu är jag vuxenpsykiater och inte barnpsykiatriker så att jag har inte riktigt koll på hur det ser ut med sjuklighet hos barn och unga. Jag känner väl till de här begreppen som vi pratar om. Då, då tänker jag och vet att det förekommer Kanske inte heter livskunskap, men någonting åt det hållet. Få prata om relationer och kanske också få prata och få hjälp med att ha schyssta levnadsvanor när man är ung. Har vi vuxna tillräckligt med livskunskap, tror du? <här> Vilken härlig fråga! Svår att svara på. <här> <här> Filosofen? Ja. ja, vet inte. Nej, men det tror jag väl ändå inte. För att Den psykiska ohälsan är ju inte bara hos de som är riktigt unga utan så är det ju för väldigt många. Ja, svår fråga. Det, det bär lite långt. Jag skulle ju önska... Jag ska svara på ett sätt så det blir relevant utifrån vad jag har för mitt yrke och vad jag, vad jag faktiskt gör. Så så kan jag ju tänka så här ju När jag träffar patienter, då, mitt folkhälsoperspektiv att jag skulle, skulle väldigt ofta eller väldigt ofta så önska att jag kunde erbjuda fysisk aktivitet direkt där och då med patienter. Ta med mig fyra patienter och gå ut och promenera. Istället för att sitta ner och prata eller bara walk and talk med en patient. Nu vet jag att jag stannade vid levnadsvanor. Och också direkt kunna gå till en tobaksanvändare och, och säga här får du hjälp om du slutar röka. Det vill säga väldigt mycket mer pang på rödbetan, får man säga så? Att få stöd och hjälp till levnadsvanor, och det, det har vi nu också men det kan vara lite väl långt till det. Så att Det är det ena mm. som jag tänker det här behöver vi mycket mer av i hälso och sjukvården, och vi jobbar med det väldigt brett också. så så det det är inte så att det inte att finns. Men kanske också den här typen av samtal, att det finns tid för fredade samtal. Det kanske finns någon som leder det. Det kan handla om nätverk, det kan handla om föräldragrupper. Nu är vi på vuxensidan, då, som du frågade om. Det visar sig att sånt har ju stor betydelse. Man stöttar varandra, det är ju mänskligt. Och där kan vi lösa många knutar som kanske inte behöver leda till problem Innan vi avslutar idag, mm. om du fick önska någonting, precis vad du ville som en trollkarl som gjorde att vi tog ett jättestort steg framåt inom förbättrad mental, mental hälsa vad skulle det vara? Oj, jag är ju lite hemmablind och hemmakär om man får säga som så så då skulle jag faktiskt önska att vi hade mer fysisk aktivitet i många fler verksamheter i primärvård ehm. Om jag ska hålla med hälso och sjukvården så får det bli där men annars skulle jag också önska att vi kunde öka det ännu mer i befolkningen för jag tror att det är, det är en, en faktor som spelar kanske störst roll. Så mer fysisk aktivitet och, och glädjefylld sånt. så att man kommer igång så att man fortsätter så att man längtar till nästa gång så att det inte är så att man står på friskis och skolvet eller gör det man kan och så säger instruktören så här snart är vi klara då kan jag bli riktigt sur, för jag kommer dit för att jag tycker att det är kul. Inte för Att jag vill gå hem därifrån. Så att hitta en sån aktivitet som man tycker är rolig och få så mycket utrymme som möjligt för det, det tror jag skulle påverka folkhälsan. Tack så jättemycket, Jill. Vad roligt att du ville vara med. Tack så mycket själv. Tack, Hanna. Tack. Nästa avsnitt, nästa vecka, då möter vi Åsa Elinares Norlin som är ordförande för Parasport Sverige. Tack för idag. Hoppas vi syns.